vardagsföremål av sånt han hittar under sina promenader i skogen. Så det jag har gjort i massa år, det är att jag har samlat på mig material. Så när jag får en förfrågan från en kund, då går jag och plockar bland det här. Och så komponerar jag det lite grovt, helt enkelt. Har jag alltså förberett material nu för en stol. Så det här kommer att bli ryggbrickan som kommer att sitta här uppe. Och här ska det då bli liksom en halvmåne så på kanten som matchar den här ryggbrickan. Men det gäller ju verkligen att hitta rätt böjar som matchar varandra. Så jag tänkte att de här två kanske kan vara två fina framben. Och en färsk klyka hittade han under skidturen. En som passar perfekt till stolsryggen och som han fick ta av markägaren. Jag visste att den här skulle bli svår. Men det är också det som är tjusningen. Och det jag vill ha bort här, det är den här märgen. Som ni ser, spräckskåran följer alltid märgen. Grovarbetar de med yxan så mycket som... Så jag känner att nu vill jag börja finlira lite mer. Och sen hoppar jag över till slöjdarens bästa vän, täljhästen. Så, men nu börjar det bli lite stil på den här. Och då anpassar man formen på stolen man gör utifrån det material som man har. Så det är alltid liksom en liten dialog med träbitarna. Jag kallar det för en brottningsmatch med björken. Så nu nästa steg är att grovbearbeta den här häggbiten då. Han gör vardagsföremål och han gör möbler, men även stora offentliga utsmyckningar. Alltid med slöjdarens tekniker och verktyg och i stil med den folkliga konsten. Det här är fröställningen till en sittplats uppe på Tomtebostrand som Umeå kommun har beställt. Jag jobbar ju ofta så att jag gör en ganska enkel skiss och sen gör jag en modell. För att jag är mycket snabbare på att göra tredimensionellt med kniven och jobba där. Och då får jag liksom se mycket snabbare hur det faktiskt blir. Folkkonstnärliga livsträdet är ju så vanligt inom slöjden och folkkonsten. Det som växer, det som gror, det som spirar. Det är liksom en slags bild av att det kommer gå bra här i livet. Du kommer få många barn och du kommer bli rik och fruktsam så att säga. Så det finns ofta inskuret på... festmansgåvor och broderat på olika typer av tecken och så. Så det är en klassisk universell symbol faktiskt, finns i alla folkliga kulturer. Och då har jag gjort så att jag har torkat ner de här benen på ett element över en veckas tid. Och sen provat in dem i testhål. Så. Och sen har jag förvarat sitsen utomhus så att den håller 14%. Och då det som händer när jag slår ihop det här, det är att jag knackar in den, jag limmar, knackar in den, kilar från ovansidan. Och sen
över tid så sväller tappen upp till 8%. Den ligger på 4 nu. Och den här krymper ner till 8% från 14. Behåret lite mindre, tappen lite större. Och så får den där suveräna fasthållningstekniken. Så nu testar jag här. Det där blir bra. Slöjden har ju alltid varit utformad utifrån de material som har funnits hos olika folkliga kulturer. Så jag kan ju identifiera mig jätteväl med en maorier som har tillverkat delar till sin båt eller till sitt hus där de har skurit och tält och huggit. Så där är ju verktygen ganska lika. Och jag har en stark identifikation med nordamerikanska indianer, för de har också gjort skedar och slevar och tråg och sådär. Så jag identifierar mig nästan mer med dem än med en modern människa idag, för att jag förstår hur de jobbar, så att säga. Vanligt folk har ju tappat den kunskapen i de kommersiella, industriella länderna. Men nu är det ju så lyckligt så att Sverige har ju varit jätteduktiga på att ta hand om slöjdtraditionerna av många skäl. Vi har en stark hemslöjdsrörelse, vi har statligt stöd till hemslöjden, så vi har hemslöjdskonsulenter ute i länen. Så idag så kommer det mycket unga människor som tycker det är jätteroligt att tälja och jobba i färskt virke och jobba på det här sättet. Eller ett konstverk.